Groom Lake Traffic, Fort 2 tar banan. Engine's good. Airspeed's coming alive. Kör du en bil start eller? Airspeed 100. Nej då, jag har EBK. Groom Lake, Fort 2 Airborne, lämna kanalen. Mother 4-2 checking in some frag. Turn point is updated. Okay. Är du med dig bak, Skater? Ja, då är jag med. Jag trodde du trodde en bilstopp först. Jag tänker, men jag är på väg hem. Ja, nej, jag rullade lite väl länge när jag drog i EBK:n, så att det kanske såg ut så.
Jag ser Ford där framme, de svänger runt, men jag ser inget mer. Nej, jag har inte fått upp några varningar alls, mer än en liten trippel om. Mach 062. Rättelse 64. Just det, Pontiac är inne på 300. Välkommen. Tackar. We've got a friendly 10 o'clock low. Jag är din klockan 4 ungefär, om du undrar var jag är någonstans. Nej, jag har koll. Det var min autopilot som hoppade ur av någon anledning här. Bummer, Ford 1 on station. Vi fortsätter på tullen tills dess att vi har någonting att rapportera. Ja, jag ropar upp er när jag ser någonting som är värt att köra efter. Oh, we got mud, 1 o'clock. SA3. Nu är SA3 vaknat också. Jajamän, jag har kontakt. Skulle den vara ett problem får vi väl gömma oss bakom bergen här strax norr om Nellis. Ja, exakt. Har du slagit på störsändarna? Svar nej, men kanske är dags. Ja, jag stoppar på den nu. Får se om det gör något. Copy. Roger that. Det är så spännande att han drar på master caution bara för att man kopplar ur autopiloten. Ja, det är lite överflödigt. Chevy 1-1, ready to hit the VO. Jag hör dig. Ja, jag dyker väl ner och börjar leta molnet, va? Ja, det är taget.
tvåan rifle. Ettan rifle. Check. TFM 7. We have a friendly. 10 o'clock high. Jag tror jag sköt för sent och sköt för långt. Det är något luftvärn som skjuter efter dig. Ja, jag ser det. Jag har hittat en grupp precis vid utfarten till flygbasen. En rökpelare där, jag går in igen. Yes, jag gick ut 30 grader, går runt igen och kommer tillbaks. Mother, vi har visuellt två stycken fredliga jaktflygplan som startar Las Vegas, som startar väst nu. Vi är på dem. Rifle. Ja, jag noterade precis detsamma. Oh, I got nails on her nose, 12 o'clock. There are bandits, 11 o'clock, 2 miles. Ghost, styr 235. 16 ska. Ja, vi har fått sällskap. Mig 19. Whoa, we got nails 3 o'clock. And nails 3 o'clock. 6 o'clock. 6 o'clock. Ford 2 har mig 19 på sig. Över Nellis. He's behind us. Shake him. Ja, jag noterade detta också. Tyvärr, ni har inget att försvara med. Watch it. 6 o'clock. 6 o'clock. Ja, det befinner sig på 60. Shit, he's almost got us. Nej, ni har skjutit den. Om vi tar vänster och så följer vi berget österut. Sen så går vi bakåt till söderut. Så du sa du att du ska vänta här och vänta? Yes, vänta vid bergen. Sen går vi höger och bort söderåt. Fredgörs. Regelupplysning, man får alltså bli svavna om man blir nedskjuten, så att ni vet om det. Regelupplysning, man får alltså bli svavna om man blir nedskjuten. Det är uppfattat. Det gick ju bra. Ja, precis. Det var inte så mycket man kunde göra där, kände jag. Nej, se till när du är klar så taxar vi. Alltså, drar vi igen? Ja, det är väl bara att dra igen. Vi har ju inte
utfört speciellt mycket. Alltså. Gäster trodde att det var luftvärnet som tog mig. Hey, we're going to be down in waterfowl territory in this flight. All right. How low are we flying? Rudder. Det var gästers fel, han tjatade hål i huvudet på mig. Ja, det tar vi. Room Lake, 42 tar bana. Ser inte dig någonstans, Biscuit. Körde du på banan med mitt på, eller? Nej, jag dosade bakom er och taxade lite banan, men jag ser er så jag körde på banan. Ja, det är uppfattat. Då startar vi. Ja, men det är klart för allt. Engine's good. Airspeed's coming alive. Knots. 100 knots. Room Lake 42 Airborne har lämnat banan. Mud on our nose, 12 o'clock. SA3,
Mother Ford 2 checking in as frack. Skimpy har anslutit. Ja, shooter med. Mother Ford 2 checking in as frack. Jag borde vara där på några minuter. Jag tror att det kan vara värt att se lite vad de tar för innan vi bestämmer om vi ska göra någonting åt dem eller inte. Och om vi gör någonting åt dem så tror jag att det är bättre att bara lobba radarrobotar på dem. Steering is updated to next turn point. Kontakt 2 verkar bli ensam, men går in mot målet. Viktigt att bekämpa det. Toppen. Gör slut för ett uppdrag. Jag håller koll så ifall det dyker upp någon fler viktigt. Wilco. Okay. Shooter är tillbaka in över Las Vegas. Skippy check one, Barack. Nails on our nose, 12 o'clock. Oh, I got nails on our nose, 12 o'clock. And the nails, 12 o'clock. Jag har detektion
inkommande på nosen. Mother 42, request picture. Det är Skippy, Ghost och Shooter som är cirklar runt Nellis. Det finns fyra stycken MiG 23, men de är i södra Las Vegas. I södra Las Vegas, så det tar ju en stund för dem att commuta genom eftermiddagstrafiken från oss. Ja, det är ju stressigt så här, vet du. Ja, jag tar väl börjar leta lite mål då. Catch up, Nails. 12 o'clock. We have a friendly, 10 o'clock, 4 miles. Ja, två har rifle två gånger. Jag går ut öster för omtag. Jag har visuellt på fientliga banditer, MiG 23. Jag försöker dra iväg en Sparrow. Ja, gör så. Ghost of Mother. Mother, lyssna. Good try, bud. Jag får en bearing till Shooter och hjälpa han när han kommer. Absolut. Shooter finner sig på 192-1280 rakt framför dig. Ja, jag verkar inte få iväg en Sparrow, så fan om jag inte ska dra mig tillbaka. Jag bröt norr över er. Det var moln i vägen så jag kom. Jag såg inte den från andra hållet. Kontakt alla bomba om dåligt med soppa. Gå tillbaka mot Sugrundlägg. Ja, det är taget. Jag bröt också ut norrifrån. Nu kommer jag gå runt igen för ett nytt annat. Beep, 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 beep
Skate rifle. We have a friendly. 11 o'clock. 5 miles. How's our fuel state? Vi flightar upptäckt er och svänger. De finner sig på 190. 2080 ska bort. Skjuter den närmare. Jag riflade och checkade en till. Jag går också runt och går norröver. Skjutaren är skjuten. Nu är en som ghost med fyra bandit. Var dök du precis ner under mig? Ja, jag går norrut. Passerar stadion eller vad fan det är nu. Jag flärade lite, så att säga, för sakens skull. Jag såg att det var någon som dök ner mot Nellis under mig, men jag såg inte om det var en Phantom eller en MIG. Det kan man mycket väl ha varit, ja. Jag kommer inte ta ett nytt plan, utan ni får klara er mest i kampled. Alla friendlies är nedskjutna av MiG 23, så det är ingen kvar. Det har jag fattat, men de kommer antagligen hålla sig söder om Las Vegas, så Airfix och Skater får vara okej. Österrike och Oda. Rifle. Fan, honom siktar jag ju på precis. Haha. Jag har lite puffar där, perfekt, så att du inte går in i luftvärlden igen. Ja, jag testar nog att göra ett anfall till och sen så är det nog nästan bingo. Ja, jag har 650. Jag har 675. Några mål någonstans. Jag mållös att säga. Jag vet inte om det finns där vid banänden där jag började skjuta. Jag hittade två stycken där, men sen är det väl lite skralt. Jag går in och kollar på det. Alla plan som är in. Ni kan fortsätta era pågående uppdrag, men när ni är klara kan ni återvända till basen. Plan som står på basen behöver ni inte lyfta. Jag har sköt ner en lastvagn. Fan vad bra.
jag fick i alla fall en T55 till där. Säger du, ska vi dra tillbaks eller? Ja, jag tänker göra ett försök till. Jag har en hittat ett mål som jag vill ta. Oh, I'm showing nails, 11 o'clock. Bra jobbat. Jag sätter kurs mot hemåt då. Ja, det är taget. Okay. Steering set for diversion. Ja, jag lämnar flygplatsen hemma på oss. Håller 400 knop. Och stiger. Jag håller utkik efter det. Jag är typ Nellys förlängning nästan, lite norr över. Mother 42 RTB. Ja, tack för idag.
banar ut på 25. Jag planade precis ut på 20. Du ligger snäppet framför mig. Tycker jag borde se dig, man. Vi gick precis genom en målbas här. Mother Ford 2 lämnar kanalen. Ja, tack för ikväll. Mother Ghost on sound down. Black Tower 44 inbound runway 32 right, heading straight in.
from that tower, 4-4-4-5. Groom Lake Tower, 421, straightening approach, runway 32 left. Watch the traffic on our nose. Latta utan kommentar, det får man ändå vara nöjd med. Ja, bromsa inte mitt på bara så. Här då, jag är snart av här framme, längst fram. Han har inte sagt någonting till mig heller, jag smög ner den verkligen. 4-2-2 off the active. Groom Lake Tower, 421 off yet.
Ja, bra jobbat idag i alla fall, 422. Ja, den gick hyfsat i alla fall. Tills man blev nedskjuten där början, men det var inte så mycket man kunde göra mot det, kände jag. Nej, det var, vi hade väl inte riktigt rätt arbetsmiljö typ.